Good morning, you're tuned to SOS Radio. Internationally yours, this is SOS Radio. Guten Morgen, liebe Hörer. Hier ist SOS Radio auf Kurzwelle, 48 Meter Band, 6275 Kilohertz. Und unser Adresse ist SOS Radio, Postfach 41, NL 7700 AA Dedemsvaart in Holland. Und ich grüße alle Hörer in Deutschland herzlich willkommen. Well, right, there you are, my friends in West Germany and East Germany too. SOS Radio on the air with Glenn Roberts behind the microphone and behind the mixer, tape recorder, turntable and all that. And once again presenting 45 minutes with music and some talk too, of course. I'm going to say some greetings to some listeners as usual, so stay tuned and stand by for the greetings. I'm thinking about running a competition today, so you better get your pen and paper and get it ready to write it all down, because I'm going to have a competition later on today on SOS, the sound of Sweden. Ja, det är alltså SOS Radio igen här i kortvågsbandet för 8 meter 6275 kHz. Och det är den fjärde söndagen detta år. Och det är 1981, det är januari och vi har det väl ganska så bra, i alla fall vi på SOS Radio. Och jag hoppas att ni har också, att ni har smält all julmat. Att ni har åkt skidor. Att ni har haft det kul rent allmänt och att det nya året har börjat bra. Här på SOS har det börjat ganska fint. Vi har fått en hel rapport på vår sändning i december. Och den gick ut ganska fint och det tycker vi är kul. Hoppas att den här går ut lika bra. Jag kanske ska skrika så hörs det bättre. Ja, jag hoppas att den här sändningen går ut väldigt bra. Hörs vi där nere i södra Sverige och i norra Sverige. Hörs vi där uppe också, i Kiruna eller så. Malmö. Hallå, hörs vi på båda håll. Jag hoppas det. Kanske hörs i England, i Turkiet. Eller varför inte i Norge eller Finland. Vad sa jag? Om du vill skriva till oss så är adressen box 41 NL 7700 AA Dedemsvaart i Holland. Jag repeterar adressen senare också. Och apropå ingenting, ta fram papper och penna för vi ska ha en liten tävling senare idag. Det ska bli spännande värre. Du har chans att vinna ett pris alltså. En tävling senare i dagens sändning. Det är lite blues. Här kommer The Blues Band. Find yourself another fool.